Och där var vi igång. Äntligen fick jag igång min Firebeast här. Med inspelningsprogram och allt sånt korrekt. Ja, jag tänkte att jag smygstartar den här serien lite så jag kan farma resurser och sånt. Lite off-cam som man dragit igång. Jag är lite förkyld här, det hörs nog. Har jag varit sen första dagen på sommarlovet, så det är perfekt. Idag är det den 18:e och Derivato fyller år. Jag vet inte vad han fyller, 3, 4, 5, 7 kanske. Jag har inte så koll, jag har bara pratat kanske 1000 timmar med en på Skype och så. Så man känner inte varandra så bra då. Ja, tänkte jag kan berätta lite om det här modpacket. Från början är Horizon, som är ett, vad heter det, ett officiellt Firebeast-pack. Och sen har jag lagt till ett antal mods själv, vad jag lagt till. Typ Computercraft. Nu släpper jag ju Optifine, har lagt till så att man ska kunna spela lite bättre. För att optimera FPS och sånt. Sen försökte jag lägga till Flans mod också, som gör att du har lite roliga vapen och sånt. Men det fick jag inte funka. Det kanske kommer senare. Men just den här serien tänkte jag göra så otäckigt som möjligt. Och försöka undvika de här jätte härliga konstruktionerna som ger Infinity-grejer typ. Som vi kör med i täcket, de här cobblestone-maskiner och sånt. Tyvärr fick jag deaktivera Bions of Plenty i det här. Det blev lite för dåliga FPS då, när man spelar in och sen när man kommer ha mycket grejer. Annars, jag får se om jag uppgraderar datan så kanske jag får in det nytt. Okej. Det finns ju jättemånga roliga grejer här nu. Varför gör jag sådär hela tiden? Jag är dum i huvudet. Tänkte man kan göra en liten mössa så här först. Det är, eller så kör man en chestplate direkt. Alltid bra att ha. Tinkers Constructor är modet jag tänker att man ska ha i fokus mest här i början. För det är väldigt... Det är ett mod som du kan köra i vanilla utan några svårigheter alls. Plus att du får med väldigt mycket bra grejer. Men istället för Bions of Plenty har jag Natura här. Så det finns ändå lite så här nya material och så. Det där trädet där borta är Natura till exempel. Men jag tänkte här idag att jag ska försöka få till början på... Ja, vi kan kolla vad som finns förresten. Jag har inte kollat igenom jättenoga. Vad är det här för grejer då? Okej, ja, det finns ju som sagt jättemycket. Men om man ska... Bibliocraft har jag lagt till också. Så att man får så här fina bokhyllor och bänkar och stolar och lampor och så. Jag tänkte att man ska hitta något roligt ställe man kan bo på. Just det, några av de roligaste grejerna i det här är att det finns Thumbcraft och Ars Magica. Magimoddar. Som... Det, magi är ju alltid coolt liksom. Och det här är... Thumbcraft 4.1 tror jag den heter. Och då är det väldigt häftiga grejer med massa animationer och grejer som flaxar omkring. Då har man alltid så här. Vad heter de? Och sen massa altare och sånt. Jag är väldigt dålig på ord här nu för jag har inte kört det här alls. Jag har bara kollat lite YouTube och några moddarna. Open Blocks har jag lagt till också. Den billig och väldigt härlig. Jag tror jag nöjer mig så där med trädet faktiskt. Är det här? Ja, det är den. Natura. Ska se vad det finns för kul. Men om man letar upp en plats där man kan mina lite på, typ här nere vid sjön kanske, kan man bra början. Här har vi en liten katt. Kommer vara lite ryckigt så här ibland i början när jag går runt i öppna miljöer, för det är en massa sådana lövanimationer och sånt som flyger omkring. Där har vi får också. Det är bra. Oj, vad fin den var här. Nu vet jag inte varför jag tänkte göra till crafting table.
Så lägger vi den där. Så kör vi en... Vi kör på pickaxe. Kan man bara ta lite rakt in här. Oj, oj. Här är den ner på 30 FPS. Jag vet inte varför det är så grymt lågt, det ska det inte vara. Nu rör det sig uppåt, nu ligger det på 50 ungefär. Det man kan göra i Tinkers Construct, main-grejen är ju att du har ett smeltery som gör att du får dubbelt så mycket av allting du lägger in. Vad är det här då? Prometeum, går det att ta med orden? Nej. Och de här grejerna lägger du då i smältform och sen kan du hälla ut dem i olika formar. Och så kan du få jättebra pickaxes och svärd och massa sånt. Här tyckte jag var en grej som finns i... Ja, det här är en aura-nod. Den finns i Thumbcraft. Den tänkte jag, den kan vi försöka fånga. För den kan man lägga i en burk. Fast, nej, då måste man ha en magisk stav förresten. Det såg jag. Och de tror jag inte jag kan göra än. Jag kan söka på Thumbcraft. Eller staff kanske bara. Ja, det är något av allt det här. Men då måste jag ha massa andra grejer. Måste ha termometer och sådana grejer som jag kan leta upp magiska saker med. Men man skulle kunna markera den här för jag har någon waypoint-grej här. Är det M kanske? Jag vet att jag har... Nej, den är borta här nu. Det ska sitta en minimap här uppe i hörnet. Nu kan jag inte peka mitt eget hörn på skärmen, men om jag hade kunnat det så skulle jag peka på minimappen. Så den vet jag inte vart den har tagit vägen. Det får jag leta efter sen när jag är klar. Men vi kan kolla lite här om vi hittar något kul. Nu börjar det bli natt också. Oj, ni ser att vattnet rör sig här också lite. Det är... Grejer flyter också. Det är Tropicraft, tror jag heter. En magisk dimension man kan åka till. Och sen det här är Amber. Bärnsten. Det är härligt. Inte man kan ha det. Oj, jag kan inte prata alls. Säger så. Ta upp till det här sen. Nej, kan jag kanske inte ta. Nej. Kol är alltid bra att börja med i alla fall. Så jag tänkte att jag ska ta en liten paus i det här avsnittet så kan man få se något kul också. Så ska jag göra en sån här nu. Ja, jag tappade namnet. Tinkers Construct. Åh herregud vad dålig jag är. Smeltery. Så jag ska samla ihop resurser till det och det är gravel. Där. Nej. Gravel, sand och clay. Så får du de tegelstenarna som behövs till det. Så jag tar en liten paus. Vad är det där för blått? Det ska vi gå och kolla på. Det är en mob. Och kika. Och då var det. Water elemental. Han ser arg ut. Okej. Då springer vi. Jag måste typ döda får. Så. Bort med det lilla oss. Nej. Gick inte att klättra upp det perfekt. Säkert fullt med jättefarliga. Vart ställer jag den här uppe? Nej. Jag är ju helt borta här alltså. Se om man kan göra ett svärd. Han är precis under mig här. Ja, där var han. Se om man går och dödar den här rackaren. Skjuter han någonting? Ja! XP. Han droppar ingenting. Där har vi clay också. Perfekt. Men då sätter jag upp en liten temporär gruva här. Så kommer vi. Jag är tillbaka alldeles strax så blir det 5-6 minuter till när ni får se Tinkers Construct. Hej då, på ett tag. Och det är inte på ett tag för ni. Ja, usch, värdelös jag. Hej. Hej sa jag har bytt inspelningsknapp, jag är värdelös. Här träffade jag på en liten trevlig kille som tog mitt svärd. Och där dog han. Det är ett roligt mod också som är installerat på det här. Farlanders tror jag heter. Då är det massa endermen som fungerar som
NPCer ungefär. Det är lite koppar också. Men jag kommer tillbaka med lite mer ores och saker om ett litet tag. Vad är det här för grejer som blinkar på backarna? Thumbcraft, okej. Okay. Shards. Ja, får se vad man kan ha ram till sen. Framtiden. Hej då. En på ett tag. Okej, det tog inte så jättemycket extra tid. Här hittade jag en liten spindeldungeon, låter som. Eller ser ut som till och med. Nu har vi en MP... vad säger jag? En... enderman. Skriker utanför. Ska vi se... vad gör man åt den här då? Ska se om vi kan hitta... Ah, titta, här hade vi en kista till. Oh! Här var grejer vi ville ha, tror jag. En... kan kasta in lite sådana här då, för de kunde man inte göra någon. Aj, aj, aj. Aj, aj. Och... tog du vägen där? Oj, oj. Tar lite sådana här tranbär som jag hittade i någon buske där borta. Och sen lite fårkött. Sluta. Nu måste jag härifrån. Och hila lite. Det här var ju läskigt. Så, är det här då? Grejer. Där kan vi ta när vi lämnar grejerna här. Vad är det här för grejer? Men här kan man ju kanske göra någonting av. De här får ligga här så länge. Jag visste inte att de kunde spåna under vatten, de här rasen. Men det var ju tydligt att de kunde. Järn är alltid bra, hink är alltid bra. Ett sånt där nät kanske kan vara roligt. Så. Ja. Nu har det ju typ gått en kvart här, trots att det bara varit två små klipp. Jag ville ju ha så att det blev den här wow-effekten när ni kom tillbaka. Ni och ni. Den som tittar. Vad är det här för roliga grejer? Ja, man kan göra massa fina stolar och sånt. Just det, det var det här anledningen till att jag bytte inspelning från F9 till paragraf. För då kommer det upp sådana här som visar vart chansen är. Så, då var det natt ute. Mycket sånt där tror jag, okej. För jag tänkte att man kanske... Här hade vi rubin. Okej, nej. Det gick inte att hugga såklart. Vi kanske kör härifrån istället. Gick det att göra av de här tror man? Kan man ha dem till den? R va? Ja, okej, man kan bara göra massa tråkiga kretsar och sånt. Vi ska se här hur man gjorde en sovsäck. Det stod i den här boken. Vad gör jag nu så? Här fick man en jättefin bok. Och det här är grejer som jag jättegärna vill testa alltså. Vart har vi sovsäcken då? Jag såg den här alldeles nyss. Där har vi den. 1, 2, 3, 4. Då har jag nog så det räcker här. Kan vi sova över här borta? Idag. Så. Var det så bara. Och sen. Ja. Nu har jag en egen sovsäck. Så. Och så. Jag vet inte. Facklar det alltid bra. Kastar vi ut två stenar. Så. Sova här kanske. Jaha. Man bara sov direkt. Okej. Okay. Visst. Vad hände med min chestplate? Den tog jag av mig när jag sov. Så kan vi lägga lite fina mattor här. Kan vi låtsas att någon kommer komma ihåg att vi har varit där. Ja. Då ska väl jag fortsätta min miningtur så får vi ta lite Tinkers Construct och det här häftiga smelteret i nästa avsnitt. Då har vi gjort en sovsäck i alla fall. I nästa avsnitt ska jag även försöka få till en liten... jag droppade... Oh shit, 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 shit. Kom du ifrån lite av oss? Bort. Vad kort jag blev eller något. Jag vet inte vad som hände. Herregud. Ja, de där är ju ett roligt inslag som skrämmer slag på en. Herregud. Den nyser också rätt i micken. Som man vill ha det. I nästa avsnitt ska jag även försöka bygga en liten farm om jag... Oh, hej! De här kan man klicka på, tror jag.
Så kan man byta. Det växte ju, eller spånade ju rubies där nere. Ja, men han är kvar här. Kan vi kolla på någon annan då? Hej, hej. Försöker komma upp här. Det är synd för dig då. Ja, nu är jag slut på mat. Nu måste jag leta mig tillbaka till min grotta som jag hade borta. Men då kommer det dröja ett litet tag innan nästa avsnitt av det här kommer upp. För då ska jag som sagt samla resurser. För resurser är någonting som man måste ha i det här. Oavsett med mina, det har ni gjort i både täcket och i drakjakten och i singleplayer. Så det tror jag ni vet. Hittar jag några häftiga ores så kommer jag antagligen spela in det. Ska försöka få ordning på minimappen här också. Så man kan hålla lite bättre koll. Ja. Tack för att ni har kollat och så ses vi i nästa avsnitt som kanske blir lite täckigt. Eller något sånt. Gärna stilen. Hej då.